Faktiskt heltid är bra för mig, och när jag ska gå pension då får jag extra betalt för det. Jag tycker jag kan jobba olika ställen. Jag kan ställa upp för folken som är blir sjuka och det finns ingen folk. Då kan jag gå dit och jobba lite. Och du har börjat jobba sedan en månad tillbaka har du jobbat heltid? Ja, jag har jobbat sedan 1 november heltid. Och varför valde du att gå upp i tid? Nej, men det gynnar ju mig, pensionen, framtiden, så. Och sen tycker jag att det är bra för man jobbar med samma kollegor som man blir ett bra team. Mm. Har du märkt skillnad nu då när du har jobbat mer den här sista månaden? Ja, men någon dag mer blir det och längre dagar. Men det känns bra.